Nu har väl alla stått på pass någon gång och känt att fan, om det hade varit rent där, en skjutgata där eller öppet där, så hade jag kunnat förvalta chansen att skjuta djuret. Ni har väl alla suttit på pass som är dåligt, underhålla eller eftersatta. Det här passet där jag sitter på, det är relativt nytt och ganska eftersatt. Inte själva passet, men det är dåligt röjt här omkring. Det här passet, det står mitt i skogen och det är tätt. Det är trångt. Här bakom mig till exempel så finns det ett gammalt fruktträd som inte har burit frukt på många, många år. Det är halvdött och det täcker en stor yta där man kan i god tid se viltet och framförallt kunna skjuta viltet. Det tänker jag ta ner. Sen har vi grenar på granen här som ska bort. Vi har döda grenar på en stor asp här. Vi har döda grenar på en al som ska ner. Mycket ska bort för att göra det här passet mycket säkrare och mycket roligare. Bakom här har vi en gran som är jättevacker, men den kommer inte behöva sina nedersta grenar, så de ska också bort. Så vi behöver öppna upp lite grann. Vi behöver skapa ordentliga skjutgator, röja lite sly, kanske ta ner något träd för att det ska bli möjligt att hinna se viltet i tid, förvalta chansen och träffa rätt med dödande skott med en gång. Här precis bredvid tornet så har vi en, två, tre granar med en massa grenar längst ner som faktiskt inte gör någon nytta. Inte om man vill jaga i alla fall, utan här ska vi ta bort dem och skapa en skjutgata. Då tar jag min lilla Exomode-kniv här. Så. Så jäkla effektivt. Alltså, väger noll, tar ingen plats. Snabb som satan. Jag kan inte nog understryka hur viktigt det är att vara noggrann och verkligen ta kanske mer än man tror. Och sen gå upp i tornet till och från för att kolla ner. Har jag tagit tillräckligt? Nej, jag måste nog ta lite till. Så går man ner och gör det. Vad ska man då tänka på när man ska röja ett pass? Jo, det är några grejer. Framförallt att ha en massa härliga verktyg med sig som såg, motorsåg, trimmer, kniv, machete, allt sånt som går att kapa med. Sen är det bra att ställa sig i tornet och kika var man tror att viltet kan komma och framförallt var man kan skjuta. Men bara för att det är massa träd i vägen så innebär det inte att det finns kulfång bakom, utan då får man gå runt och kolla lite. Nu här lyckligtvis känner jag till marken så jag vet åt vilka håll jag kan skjuta. Tänkte ta mig an det här fruktträdet bakom mig, men som sagt, nu har jag sågat klart för hand idag. Vad gör jag då? Jo, jag tar till motor. Och vad är det här för motor egentligen? Naturligtvis en elmotor. Två stycken 18 volts batterier på vardera sida. Så, perfekt. Nu måste det här bara kapas upp så att det kan spridas ut och förmultna och bli till jord igen.
Trädet är borta. Jämnat med marken. Och här har vi en al som är halvdöd. Och här behöver vi faktiskt inga sågar. Eller motorsågar eller sekatörer. Här kan vi bara använda handkraft. Bort. Och så har vi gjort en skjutgata. Väldigt smidigt. Så. Vad skönt, kolla. Här, det är här de kommer. Det ska inte vara några grenar här inte. Här, nu är det fritt. Nu kan vi skjuta där. Det är en sak kvar. Granen. Ja, som ni ser här så är det någon som redan har försökt sig på att röja en skjutgata. Men det är lite snålt tilltaget. Så jag tänker faktiskt ta allt. Jag skala stammen hela vägen in till barken. Inte till själva savet. Liksom, men så att man får bort allt det här. När jag står på pass här så vill jag inte ha någonting i vägen. Det skulle ju vara själva fan om man har röjt allt och så är det den här jäveln som är i vägen för skottet. Då hade jag skjutit på grenen. Så här. Precis så här ska det se ut. Ja, vi har lite kvar. Det är en del granar vars grenar ska tas av. Lite sly som ska ner och vi har en del kvar att göra. Och ja, jag har en del roliga verktyg till det. Det här blir inte nådigt roligt. En trimmer. Nu vet jag att det är faktiskt bara brännässlor. Men ändå. Mest svårt för att använda maskinen. Här. Dött. Som i graven. Så. Ett avsnitt inspelat i januari tidigare i år. Och då står jag faktiskt precis här och skjuter en dovkalv där inne. Den kommer från höger och springer upp mot slänten. Jag skymtar någonting, hinner se att det är en kalv och där i luckan kan jag skjuta. Men det är svårt. Jag tänker göra det enklare. Jag tänker öppna upp så att man där tidigt kan se vad det är för vilt som kommer. Och där eller där skjuta viltet. Den här, den är så onödig som inte klok. Den jävlas bara liksom. Kom då! Kom då! Så, one down. Här vill jag ha en till lucka. Den där granen måste ner. Ni kanske har förstått att jag tycker att det är jäkligt roligt med prylar. Man ser ju faktiskt inte klok ut i den här. Men den är rätt praktisk. Om man ska lite längre upp och inte når eller lite för tjocka grenar för att kunna ta i med handen. Då bara... Mycket enkelt, mycket skönt och väldigt roligt. Jag når liksom inte. Med en vanlig sekatör. Den här bara... Min lilla robotarm. Perfekt. Pass för att kunna skjuta hjortar. Och där kommer två hjortar, hind och kalv.
säga var att den är jäkligt bekväm. Och jag tänker också, säg att man har artros eller reumatism. Vad enkelt för människor som har det lite svårt med lederna och med krafterna. Att bara kunna använda den här. Det är superskönt. Alltså jag tillhör inte dem. Jag är jättestark. Jag har stora, starka nypor. Ja, jag börjar faktiskt känna mig rätt nöjd här. Jag tycker att det här börjar likna någonting. Härifrån ser jag tornet. Det gjorde jag inte tidigare. Det här känns superbra. Nu är det här ett bra pass. Eller det har väl alltid varit viltmässigt, men svårt att komma till skott här. Så att, jag känner mig skitnöjd. Jag ska ställa mig nu en sista gång i tornet, spana runt och se om det är någonstans jag har missat. Tror ni det är? Sorry pal, du är i vägen. Du är ändå inte särskilt vacker. Du är helt böjd och sned. Jag tror att det där var det sista faktiskt. Nej, det är en sak kvar. Alla grenar som sticker upp nu från de träden vi har fällt sticker upp som sly. Det måste bort. Det kan nämligen komma räv i pass. Har du en massa sly i vägen, då missar du den känslan. Oh, sorry. Och här byter vi bara nederdel. Då kan man antingen ta den här, den lilla, det ser som en bondgrej som fälls ut och bara när man kastar den så. Men det här är alltså ett hjul du sätter på här nere, så är det hård plast som tar av lite tjockare saker än gräs. Men vill man vara riktigt säker på att skiten ska ner, då tar man den här jäveln. Den här är vidrig. Alltså det, jag känner ju knappt igen mig här, herregud. Det här är som ett nytt landskap. En icke-jägare hade säkert inte sett någon skillnad, men som jägare som har stått här ska jag säga att jag känner knappt igen mig. Det är ljusare. Jag har en ny skjutgata där, jag har en ny skjutgata där och jag har en ny skjutgata där. Jag har två, skulle man kunna säga, bakom mig på varsin sida av den här granen. Mycket öppnare, här går det att skjuta. Vi har öppnat upp så att vi hinner se vad det är för vilt som kommer. Tänka innan vi trycker av. Och åt andra hållet om det ska söderut, det vill säga. Här, på den här sidan, så har vi faktiskt inte gjort så mycket, för att där är det ganska flakt innan det går upp och blir bra kulfång. Även om vi står högt nu så är det här ganska lagom yta att stå på. Man behöver inte så mycket längre. Och det är stora träd som står där, så att vi låter den delen vara. Jag känner mig lite som en skogshuggare nästan. I'm a lumberjacky! Ja, det här var avsnittet om passröjning, och det är tyvärr inte alla som röjer sina pass. Det är ganska ofta man kommer till pass och så ser man att fan, här skulle de ju ha röjt innan. Och då är det rätt bra att ha med sig egna prylar. Nu kan man inte släppa med sig på hela den här utrustningen som jag har med mig här. Men det finns en liten grej jag verkligen skulle vilja rekommendera er. Och det är den här Gerber Exomod-kittet. Det finns i tre delar. Det finns en liten kniv. Det finns en större kniv och det finns en såg. Och den här sågen är superbra. Den är smidig, den är lätt och den är vass som attan. För att såga grenarna är så mycket bättre än att bryta dem. För bryta, det avgör ett högre ljud och då sticker djuren, precis som jag. Tack för att ni kollar på min passröjning. Vi ses och hörs. Arrivederci.